Tjena allihopa och välkommen till en ny video. Jag är så här. Om ni har hört talas om Black Tea Challenge som finns här ute på Brohof, så tänkte jag mig ta mig an det idag. Genom att spela Black Tea i vind, regn och ja, som sagt. Och därmed så har jag bjudit in min bästa kompis från, inte barnspel helt, men nästan. Och han heter Kalle. Välkommen in. Tackar. Välkommen till filmen. Tack så mycket. Välkommen. På tiden. Ja, eller hur? Ja. Så tänker vi så här att... men Kalle, du kan berätta, vem är du? Kalle heter jag. Jag är som snickare. Har känt Adam sen... Vad kan det vara? 15 år? Ja, typ. Ja. Spelar samma hockeylag och ja, umgått sen dess. Mm. Och Kalle anser jag vara Sveriges bästa trehandikappare också. Press. Det är ett tecken på att han då myglar med sitt handikapp och alltid vinner mot mig när vi spelar. Vi kommer köra ett slagspel över 9 hål. För jag vill att ni ska se alla 9 hålen. Jag tror att det är roligare än att vi kör ett matchspel och så slutar efter 6 hål. Liksom. Så vi kör 9 hål rakt av. Vi har en full mundering, svarta kläder. Vi har fått lite CCM-kläder från våran kompis Ludde Lövgren. Tack för det. Jag har en vit hatt på mig, men jag kommer nog byta den hatten. Och den gör jag nu. Och nu har jag svart hatt på mig. För det ska man ju ha när det är Black Tea. Ni hör inte lika mycket nu med vinden, men det är helt sjukt med vinden. Ja, det är galet. Eller hur? Ja, det är galet. Det är en par 4 framför oss. Ni har barnguiden. Kommer komma upp på sidan. Och ni kommer kunna se hur långt det är till hålet från Black Tea. Det här är alltså världens längsta tävlingsbana, yes, från svart tee. Alltså, vi ska nog försöka testa och kanske klara av 50 slag på 9 hål. Ja, det är väl rimligt, va? 36 ska man ha efter 9 egentligen, va? Så lägg på 14 slag. Mm. Då är jag nöjd. Mm. Klarar vi 50, då är tummen upp till för alla er. Ja, vi kör igång. Härligt. Det här är typ en par, det här är en lång par 5 nu alltså. Ja, men jag tänker så här. Jesus Christ. Om man kanske ska gå mot, alltså jag tänker sitta på det första bunker. Alltså de här, vet, här är vit i. Och det här är Europas längsta bana på liksom tävling. Man har pratat med några som är proffs och de säger det, det här är långt vit i. Men vi ska gå vidare. Du var på ranchen lite grann. Yes, 5 minuter fick jag. Jag har inte varit på ranchen. Här har vi då en Black Tea. Ja, det är sjukt. Som ni ser. Uff. Ingen har slagit här. Och när den här videon släpps, när ni kommer se det här, så har de en Black Tea Challenge på den här banan. Och då kör de 4-manna scramble på det. Vi kör bara slag rakt av. Ja. Nice. Du börjar. Nice. Spelas det som en par 7 idag kanske? Ja, typ. Rakt motvind. Wow. Jättebra drag, Kalle. Uff. Klarar den bunken? Innan, va? Hoppas det, va? Ja, ja, men det där var en bra drag. Ja, men det är jättenöjd med. Ja, Kalle slår ganska långt. Jag gör inte det. Lycka till då. Ja, detsamma. Oj, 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 oj. Alltså nu är vattnet i spel ner till höger här. Det har aldrig någonsin ens sällan sett. Det kollar man inte på i vanliga fall. Nej. Jättefin. Mitt i. Ja, snyggt. Ja, den tar vi. Då var vi igång. Ja, bra start. Oj, oj, oj. Åh, jäklar. Ja, tufft. Shit. Det är så långt. Ja. Och varför vi väljer de här 9 hålen, eller varför jag väljer de här 9 hålen, det är för att de här är mycket finare och svårare. Alla kan spela Black Tea en sommardag utan vind, men alla kan inte spela en sommardag, tydligen, med vind och regn. Sista dag på semestern också. Ja, just det. Lägg på den ångesten. Uff, jobbigt. Ja, kul att ha med Kalle i min video också. Ja, han är kul att vara med. Spännande. Han har varit med och hjälpt till att filma lite TikToks-videos och lite sådana. Ja, jag är han den där berömda filmen som säger 3, 2, 1. Ja, exakt. Det är Kalle det. Det har inte varit skit för. Ja, men vi hoppar in. Så hit kärrade min boll.
Alltså den flög i luften hela vägen hit. Det här är helt sjukt. Och idag kommer vi faktiskt spela med att man får göra rent bollen. Eller nej, det gör vi inte. Utan vi ska spela så svårt som möjligt. Eller hur? Ja. Så ska vi se. Metrar. 200 meter där. Ja. Kalle håller koll på min boll tror jag. Jag kommer slå min driver. Kommer mycket driver idag. Eller? Jag vet inte alltså. Om det här är rätt. Nej, vi gör så. Jo, vi gör så här. Vi ska spela svårt. Okej, Kalle är med. Den där kan vara riktigt jävla bra alltså. Bra. Kalle ger mig tummen upp. Bra slag av Robin. Jag tror att Adam slog en driver off deck. Jag ska nog inte prova det. Jag når inte ens till flaggan så långt där. Känns bra. Den är så jäkla bra den där alltså. Nästa på green. Var det bra? Ruggigt. Bra. Wow, vilket slag jag kan. Nästan upp på green alltså. Ja, men det ser bra ut. Landar på green. Det är jag jättenöjd med. Adam. Lite till höger med jättefint slag. Det där löser han upp och ner på. Då ser vi komma ifrån med två par då. Ja, som sagt. Jag har spänt åt nu. För nu blåser det. Där har vi flaggan. Kalle ligger lite vänster om där. Vi kör 58 grader. Kommer vi här från ett par är vi jättenöjda. Det ser jättebra ut. Uff. Så ja. Ja, det blir bra. Ja, det blir tufft idag. Den är lite kort dock. Ja, men det är ju svinbra då. Det är som sagt vinden. Tack Kalle. Ruggi. Okej. Okay. Ja, det var Kalle snäll. Ja. Araben kommer inte att spela. Vad har vi här då? Vi har väl en 20 meter för birdie då? Ja. Gå. Gå. Alltså du vet, oj, det där är oj, ett oj. Slagskott. Det är ett slagskott. Oj, oj, oj. Ja. Alltså. Ni ser flaggan va? Det är bara... Det var ett KM här idag. Inte KM med slag, utan KM... Jag vet inte, det finns någon annan KM de har också. Jag tror att det är över 50 år. Ja, men typ, men de har lagt de svåraste placeringarna. Ja, det är svårt för mig. Så att det är också en anledning varför vi är ute idag. Svåraste placeringarna, dåligt väder och längst bak. Det här ska bli kul. Nu ska vi putta i här för par. Får vi paret här, då är vi jäkligt glada. Ja, då är man riktigt nöjd. Nej! Ja, bra försök. Är klar. Ja, buggy är ju som ett par, kan man säga. Idag är det, va? Ja. Okej. Okay. Det kanske var det lättaste hålet hittills, kanske. Det vet vi inte. Hoppas inte det. Okej, för parputten då. Och gå till ett upp. Oj, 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 snyggt! Skönt, tack! Han säger ett upp, men vi är inga matchspel, utan det är slagspel. Så det blir inget ett upp, ett ner. Ja, just det, sorry. Utan det är, om Kalle står en tia och jag har inte gjort det, så kommer jag ju vinna ändå, kanske. Så det är ju ingen matchspel, ett upp eller liknande. Utan exakt. Du gjorde par, jag gjorde buggy. Yes. Och så går vi vidare. All right. Ja, bra gjort. Tack. Fan, sjuk. Man måste dräpa de där långa puttarna idag. Ja, bra drive och en bra trätrea. Ja, jag kör, inte in. Jag kör drive, 58, två putt. Ja, men buggy bra här också. Ja, det är fan riktigt bra. Vad sa du, 100? 191 meter, rak motvind.
vatten fram till green. Jag vet inte vad jag ska ta alltså. Jag är lite kluven. Ja, man är lite mellan klubbor. Jag är nära på typ trä 5. Den kommer bli kort. För den går typ 2,10. Mm. Jag lägger på 20 meter, jag tror inte det räcker. För nej, det, den ska flyga så pass långt så att vinden kommer hinna äta upp den under exakt en längre tid. Ja, ska jag börja eller? Ja, du börjar. Hanna onören. Oj, oj, oj. Kalles debut flyg på flyg. YouTube. Flyg. Nej, den når inte. Vatten. Vet du vad jag håller i nu? Jag håller i min driver. Oh, shit. Det här är sjukt. Och safear hellre än att bli av med slag. Nu, det här, jävla, jag måste göra så här. Jag kommer inte kunna se annars. Ja, den är jättebra. Åh, snyggt. Ruggigt. Vi har en birdie putt. Ja, pin high. Fan. Okej, okay, vad blir det då? Slag nummer 3. Vi tar fram trä 3 igen då. Oj, oj, oj. Du, den där är höger. Har vi någon öga på den eller? Ja, men jag tror vi har den här bollen faktiskt. Ja, det blir tufft. Jäklar, Adam. Ja, det här är... Den är ruggig. Det här är en helt annan... Det här är en helt annan golf. Alltså, det är helt sjukt. Eller hur? Okej, okay, Adam lägger sig pin high. Putt, birdie putt på 4 meter. Jag ligger ingenmansland på slag nummer 3. Det kommer tufft där. Får se om vi kan lösa det. Riktigt snyggt av araben. All right. Då ska vi se, Kalle. Fan. Bollen. Här. Där. Har du en 3 eller? Yes. Ja. Ja, gött då. All fan, right. Vad tur du har alltså. Ja. Okej, okay, Adam är där på 1. Jag är här på 3. Slå mitt fjärde, ja. Slå mitt fjärde. Ja, behöver limma den här då. Hacka ut den här. Ja, bra. Ja, men jag är nöjd med. Bra. Hatten åkte av. Då ska jag putta för birdie. Putta för birdie på en Black Tea Challenge. Det trodde jag inte skulle hända faktiskt. Men jag ser det. Jag har koll på min driver. Då gäller det också det att ni som tittar här nu, att ni också hittar någonting i eran bag som ni verkligen känner er bekväma med. Okej, okay, birdie putt. Ska jag börja eller du börja? Du har lite längre ifrån, va? Ja, jag kan börja. Vi ser då. Ska vi upp lite och sen breakar det ner till vänster. Håller den. Höger hålkant typ. Det är klar. Tack. Men putta i den för... Vad blir det då? 3, 4, det blir 6 va? Ja. Snyggt. Trippelbuggy då? Trippelbuggy? Trippelbuggy. Ja. Ska se hur det här går då. För en birdie på... Nej. Go, go. Ja, bra försök. Ja, ja. Den är klar. Det är ett par. 3 i boet. 3 i boet. Par 3:orna, det brukar proffsen säga. Mitt på green så går vi bara vidare. 2 på ett par. Green regulation. Exakt. Okej, okay, jag leder lite slag nu då. Då leder du med 2 va? Ja, helt plötsligt. Också. Vad sa du? Det går fort i hockey. Ja, det gör det verkligen. Men, hör du Oskan? Jajamän. Aj, aj, aj. Ja, det är bara att kämpa på. Ja, tufft hål. Får ta en dusch när man kommer hem. Ja, jag var på väg att åka ännu längre framåt. Och så kom jag på,
Här är svart i. Har jag honören då? Du har honören. Ja, just ja. Jag ska vara glad. Vi kör ju inte någonting idag att om man kommer kortare än damtid så är det bärs. Det hände ju sist ju. Nej, men det kan vi inte göra. Det är taskigt. Jag åkte på den sist ju. Inte från black tea? Nej, från gul. Ja, men det får man göra. Okej. Okay. Ner på... Det här är dock en ganska skön på femma. Det är det. Det kan ni se också på banguiden där. Jättebra. Ja, mitt men i. Typ mitt i typ. Jättefin. Tack. Titta som en blixt där i skyn. Blixt? Mhm. Ut i vattnet. Hoppas det blåser bort. Ja. För vi kan fortsätta. Ja, vi vill inte ha blixten i oss. Det känns ju dumt. Bra drive, Kalle. Jättebra drive. Ja, lite innan bunken till vänster där. Perfekt. Tror du va? Bra gjort. Ja, det är vi nöjda med. Ja, det är vi. Kul. Ja, då är det bara att köra på. Men det här kan man faktiskt få göra. Här kan man nästan göra en birdie, Kalle. Ja, det är inte omöjligt. Eller hur? För det är ändå, det här par femman är ganska schysst i varje fall. Från gul så är det typ en par fyra ju. Ja, det är det typ. Spelar sig som det. Men, ja, vi får försöka. Vi löser det, vi löser det. Hitta någonting där. Hej. Hej, hej. Okej. Jag behöver ta fram gamebook. Jag hade inget slag på förra. Är det sant? Nej. Så i alla fall så blir det par på mig. Och på Carl blir det en sexa va? Yes. Här har vi slag. Här har vi slag. Vi har 279 meter till... jag behöver slå ett 160 meters slag. Så har jag 120 kvar ungefär. Men jag slår 160 meters slag typ. Ja. 281 till flagg. Ja, exakt. Så vi kommer inte gå för flaggan. Ja, oj, blixten. Aj, aj, aj. Vad läskigt. Mm. Jag gillar inte blixten. Vi måste lyssna långt bort den här bara. Den är ungefär... Vad man brukar säga? 1011 fick jag en till. Kilometer per... Per 1000. Per sekund, ja. Ja, så det är än eller... så länge lugnt. Yes. Ska jag kädda dig, Adam? Nej, men det är lugnt. Jag måste rakt fram 160 meter. Ja. Hoppas att Kalle är med nu då. Jättebra. Snyggt, Adam. Den här ska vara lugn faktiskt. Perfekt. Jag kalkylerade det rätt. Tack vare Golf Gamebook. Okej. Okay. Jag har cirkus 235. Jag kan nog prova gå för det. Vad tror du om det? Du får hålla ner svingen lite grann för jag blixtrar uppe. Ja. Vi sa ju det, jag skulle ha black tea här som är svåraste utmaningarna. Ja. Ja, jäklar. Ja, vi provar. Nej. Mer. Fitt. Mer. Där. Uff. Jo, men den där kan nog vara lugn. Precis, va? Nej, ingen vidare. Det är kul med golf. Ja. Det är riktigt härligt på ute när det regnar, när det blixtrar. Det får ni inte vara, ni får inte vara ute och spela golf när det blixtrar, det är livsfarligt. Det är bara, man måste vara professionell till att kunna göra det. Så jag har ju hatt för sånt, så nu har jag en annan hatt, det är min vanliga hatt. Ja, vi kör. Alltså det är så mycket vatten, alltså kolla här. Oj! Uff. Ja, vi har nu tagit en paus i skogen. För att jag såg blixten slå ner bakom min kamera tjej. Och nu kommer det. Och nu äser det. Nu är, tror jag att det är ovanför oss. Jag är lite rädd att det ska ske. För att det här sker på min YouTube. Jag får blixten. Ja. Jag håller i oss. Så. Ja men då ska vi sätta igång igen då. Vi hade en paus på cirka en kvart 20 minuter. Och jag sa att jag ville ha det tuffaste. Liksom utmaningen på den här banan. Med regn och blåst och alltihopa. Men alltså nej, när blixten är igång. Inte orkar jag att jag ska få blixten i. Eller att Kalle ska få blixten i. Eller kameramannen får blixten i. Så det är inte så jäkla kul. Och vi hör oss.
veckan brumma på lite. Men vi kör. För vi har inte sett blixten nu på ett tag. Så vi kör. Okej, då kör vi nu då. Slag nummer 3. För igel, 140 meter. Järn 6 tror jag. Det är för mycket vind, för mycket regn. Och grejer. Så jag vill bara komma upp där uppe så jag kan tvåputta liksom. Oj, oj, oj. Uff, jag tror den där är grym. Det såg ut som den träffade flaggan först, men jag tror vi har en eller två putt för par eller birdie. Oj, oj, oj. Du låg ju bra där ändå ju. Ja, vi oj, klarar. Jag har en riktig birdie putt. Ja. Yeah. Oj, nu blixtrar. Did you see the thunder? Ingen går säker här. Nu ser inte ni hur min boll ligger, men den ligger ruggigt bra. 95 fick jag det till. Rak motvind. Tänker att det blir en 56 grader. Kom höger då. Kör. Den är kort. Oj. Oj. Den här kom ingen vart. Nej. Right, övertag araben. Ja. Och nu gör jag nog en birdie tror jag. På riktigt. Ser ni nu? Ser du? Där ligger min boll. Oj, oj, oj. Jag spelar. Fan, jag spelar bra golf idag. Du, den där är ju riktigt bra. Den där är grym. Järnsexa, 140 meter. Ja, snyggt. Bra. Kalle ligger där. I saw the thunder igen. Slag nummer 4 då. Liten bump and run. Kom igen. Ja, du får bra Kalle. Ja, han får min linje nu. Det tackar man inte nej till. Vinden, alltså, kolla vad den blåser förbi snabbt. Ja, det är sjukt. Vilken jävla vind det är. Okej, men du kan markera din boll vänster då. Vänster. Eller du behöver nog inte markera den där. Säker? Nej, du behöver inte göra det. Okej. Okay. Du gör det ändå. Jag gör det ändå. Helt rätt. Jag måste göra rent boll. Japp. Jag skulle behöva bara ta flaggan här. Okej. Okay. Så. Adam för birdien då. Ja. Andra gången gilt. Andra gången gilt. Snyggt. Lagen här bara. Tack. Det var nog din. Nej, det var nog min kanske. Uh-huh. Okej, okay, för birdie. Kan vi få i en birdie? Det kan vara bra alltså. Det vore ju ruggigt bra alltså. Alltså det är... Sådär ja! Såja! Snyggt! Oj, oj, ja. Nice. Ruggigt bra. Tack. Okej, ja, nu vart det ju press, annars kommer du sticka iväg. För paret. Nej. Lip out. En lip out. Okej. Okay. Ja, bugga. Aj, aj, aj. Och fyra på mig. Shit. Uff. Fyra slag efter då? Ja, och nu har vi mer vind i alla fall. Ja, det är på tiden. Så, det här är också ett helt okej... Okay, alltså, det går att göra birdie. Absolut. Men det är ganska... Alltså, det är svårt. Ja, kul att spela black tea alltså. Ja, skitkul. Det, man står liksom... Ja, men här ser vi, här är black tea. Vit tea där. Där har vi gul tea där borta. Det är typ 100 meter ish dit. Mm. Och sen har vi röd tea... Ja, man ser knappt röd tid. Ja, det är ju verkligen skillnad. Mm, verkligen. Ja, och nu är den. Och nu är den. Okej, okay, nu är det bara att försöka svinga lugnt och fint. Nej, där skojar jag bara. Hårt. Ja, jättebra. Mitt i. Ja, mitt i. Snyggt. Det är det som jag tycker är ganska bra när man måste slå så här långt. Att man kan bara ta i allt vad man kan. Ja, då absolut. Då blir det inte...
alltså det är inte så här jättemycket grejer i spel tycker Nej, jag. Exakt. Som du sa, det är 280 till bunkrarna. Ja. Det är en bit alltså. Okej. Nej. Den där är vänster. Ja, men den är nog lugn för den är typ nästan... Ja då. Den är där vägen, har vi. Va? Den ligger precis på vägen där. Ja. Ja, oh, mindre bra. Ja, och jag vill bara också så här säga van, tack för alla som har liksom kommenterat, gillat, börjat följa mig på och prenumererat på mina andra YouTube-videos. Så jag tänkte så här, jag måste ha lite utmaningar nu på min YouTube. Så jag kommer nu köra den här utmaningen som ni får vara med på. Sen har jag en till på G. Så kommer det vara en liten hint, alltså en liten... Jag kommer spela en setup, alltså en tävling. Det har varit en tävling. Nej, på banan. Du. Och jag kommer spela på den tävlingen efter då, dagen efter. Tuffaste pinplaceringarna, tuffaste liksom tease och alltihopa. Så det kan nog vara roligt, men det kommer att vara många sådana grejer samtidigt som jag möter folk också. Ja, nu ska vi hilla efter Kalles boll då. Ja. Har du den? Här har vi min. Där har vi min. Högräset. Mindre bra drive. Det är bara slå fram sig, Adam. Ja. Ska jag caddy eller? Ja, jag tror det. Yes. Ja. Ja, nu står jag bara här och håller koll på hans boll. Vatten! Vatten? Ja. Ah. Det är tufft idag. Okej, jag har 188 meter karra till de där två hålen där borta. Börjar bli lite mörkt nu, eller hur? Mm. Det är inte så jäkla nice. 188... Ah, men jag orkar inte ens försöka mig på grejer. Jag har en bra score. Det är bara rakt fram. Vinden kommer hjälpa mig. Ja. Nej, bra. Ja, vi får spela en par femma som en par sexa helt enkelt. Det blir så när man inte kan slå så långt. Här har vi min. Oj. Perfekt. Ja, bra slag. Ja, men det är svårt. Ja, riktigt svårt. Riktigt svårt, eller hur? Men man måste ju ibland ha en liten utmaning. Så är det ju. Men det är kul. Jätteroligt. Ja. Kul att prova på. Kalle, han är alltid med. Oavsett på det här. Han är lite som Bobby Eagle där också. Han ringer bara. Kom då. Jaha, Adam. Vad har vi min då? Jag har ingen aning. Men här skulle jag se att du ska droppa typ. Här borde du droppa. Vilka ni här? Ja. Yes. 179 meter till flagg. Och femma då. Här då. Ja, det här blir bra. Det är lite blött dock. Ja, jag du får lägga dig i lilla ruffen också om du vill. Var det där en riktig dropp, Kalle? Det var det väl. Knädropp. Var det knädropp? Ja. Ja, snyggt. Okej. Kom igen. Bra. Bra. Ja, men det är jag nöjd med. Jättebra. Okej. Okay. Ja, men bra. Mm. Då, alltså, det är ju det handlar om. Jag satt hemma och tänkte innan jag skulle spela det här. Ja. Hur ska jag spela banan? Och då tänkte jag alla par fyror som par femmer. Mm. Alla par femmer som par sexer. Ja. Alla par tre som par fyror. Och sen kan man göra birdies. Exakt. Alltså då tänker man ju, ja, då blir det par och det som är birdie. Ja, ja, idag är det. Men det har gått bättre än så. Ja, du har spelat bra ju. Ja, hittills i alla fall. Ja, det är överkörning på G. Shit. Ja. Okej. Okej, då förstår ni. Det här är slag nummer tre. Slag nummer tre. Fan, här ligger det ju bra ju. Eller hur? Prime position. 155 meter till flagga. Så här är också bra på Bråhå för att man får knappt upp
Oj. Och nu kommer regnet. 155. 155 nyckel regn. Vi safear. På green bara. Vinden stark i ryggen, så då får vi en fade där. Nej! Gå! Kör, kör. Ja då, skipper. Jag klarar mig. Skipper. En skipper i vattnet. Och sen upp. Fy fan! Bana. Jag tog en järnfemma för jag var rädd för det där. Ja, jag måste bara lösa torvan här också. Vart är den? Vinner Kalle, då ska han fan få bada i sån här då. Aj, aj, aj. Det var inget. Det här lilla. Går man. Oh! It's raining men. Nej, copyright. Vad blir det för slag för mig då? Det är slag 5 nu då. Ja, det blir det ju. Det här är tuffare. Ja. Är den pluggad eller? Kolla om den är pluggad först. Ja, den ligger i ett nedslag. Jag flyttar den. Ja, det får man göra. Men man får aldrig göra rent bollen när det är sånt här Black Tea Challenge heller. Oj, det är blött. Ja. Okej. Okay. Prova. Ja, riktigt bra. Tack. Helt sjukt att den skippade och sen upp här. Flaggan verkar ligga i en liten håla där. Åh, duff. Duff. Ja, så som händer när det blåser här. Skämt åsido. För par. Plocka? Ja, du kan plocka den där. Ja. Oj, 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 oj. Det blåser så mycket alltså. Okej, där är flaggan. Där är hålet. En bugge så är vi glada. Kom höger, kom höger! Aj, aj, aj. Ah. Ja, buggis har vi. Samma då? Jag börjar eller? Jajamän. Ja, ah, det blev en dubbel bugge. Det var ju inte alls bra. Ah, vad synd. Okej, okay. Ska vi se om jag kan plocka in en på det här då. Aj, aj, aj. Ja, det var inget bra närspel där. Snyggt. Ja, ja, en boogie är nöjd med. En boogie och jag gjorde dubbel boogie. Yes. Ja. Vad jag försöker breaka 50 sa vi ju. Är det 3 upp för dig? Ja, men jag leder med 3. Ja. Eller hur? Yes. Ja. 3 slag upp. Ja. All right. Ja, det är ett helt annat hål, är det? Ja, det är det. Mot skogen. Ja, mot skogen. Åh, jäklar vad vinden drog den där. Det där är böj på den där. Mot bunkrarna, va? Ja, vi får se om vi hittar den där, alltså. Alltså den var ju jättemycket där borta alltså, liksom. Alltså jag startade den mot skogen. Ja! Men den är nog mot bunkrarna tror jag. Men den är ingen... Alltså vinden är ju sjuk därifrån. Ja. Oj! Ja då. Ja men vi håller på fairway. Det är bra. Uff, uff, uff. Ja. Det börjar bli lite mörkt nu också. Ja, sommaren har ju försvunnit. Alltså det har det ju. Hemskt är det. Vad gör man inte för lite content för er? Eller hur? Glöm inte. Subscriba. Prenumerera på min kanal. Så jag kan fortsätta att göra det jag älskar. Och göra det för er. Viktigt. För oss alla. Då åker vi.
Kalle har sin där borta. Jag har min här precis ute på fairway. Får se. 205 meter. 205 meter. Skulle du ha slagit en driver eller? Absolut. Ja, men jag vet inte. Jag tar min träfemma tror jag ändå. Alltså 205? Ja. Vinden är brutalt. Ja, den, nu är den brutal. Det kan jag lova. Så att... Vi kör träfemman. Siktar ganska mycket högre här då. Exakt. Ah, det är dålig träff det där. Riktigt dålig träff. Ja. Ah. Fan också. 164. Vind till vänster. Tråkigt Kalle. Va? Bara på Brohof. Jag hittade en prov i ett X. Mitt i fairway. Ingenting förvånar längre va? Då ska vi se. Jag tar en järn 7 va? Se vilka får. Är du med Adam? Kom mer höger då. Den är nog i bunker. Bunker? Ja. Ja. Inte min dag idag. Har du din Adam? Min ligger där, ser du? Är det din? Innan bunkern där. Är det min? Det är min. Det är din. Din är i bunkern. Okej. Okay. 60 meter. Min kan ju aldrig, alltså den måste ju ha dött, det är så blött. Ja, ska vi se här då. 60 meter, flaggan ligger liksom i en liten kulle igen. Som sagt, det har varit KM här idag, så man, det är lite svårare. Vi får flyga den där dit, tror jag. Får den gå lite grann. Sen är jag vänster. Ja, jättebra då. Ja, tack så mycket. Sen går man ner och hämtar torvan här i. Ja, lugnt. På den här banan tar vi hand om den. Det gör vi. Men det ska man göra med alla banor. Viktigt. Se till så att alla får en, liksom en fin dag på banan. Och då gör man det genom att man städar upp efter sig. Det är inte schysst om man kommer hit och så ligger det torv lite här och var. Ja, nu är det Kalles tur. Fint slag. Vart du bunker? Ja, jag ligger i bunkern. Okej. Okay. Kort flagga också då. Ja, de har den där för birdie då? Nej, för par. Ja, just det, förlåt. Två, du är på tre. Tre, ja. Exakt. Mm. Här blir för min birdie då. Bra slag. Tack. Jag är nöjd med. Jättebra. Ja, det är match alltså. Det enda som har blivit varför det blir match, det är ju för att Kalle har gjort en trippel och jag har gjort en dubbel. Ja, den var ju mindre bra alltså. Så ser jag kan ju börja putta då. Lite nedförsputt. Lutar ganska mycket vänster. Så jag, alltså, jag gör en bugge så jag är nöjd. Par, då blir det som att jag gjort en birdie liksom. Nej. Uff. Ja, lite tester. Ja, men den kan jag knacka i på direkten då. Gör det. Så. En bugge i hålet på mig. Ja, det är okej. Okay. Ja, men det tycker jag. Det är som en par femma egentligen. Okej. Okay. För paret då? Då kan du knappa in ett slag här på mig. Exakt. Den här kommer rinna iväg. Peta på den här bara. Det gör han. Ah. Oj, solid. Bra putt. Ibland så. Uff. Okej. Okay. Ja, men då är det bara ett slag emellan då. Två va? Ja, jag ledde, ja just det. Jag har tre. Ja, tre är bättre hade jag än dig. Ja, precis. För jag har ju... Just det. Ja. Mm. Jag kommer. Ja, nu har vi kommit till att kalla det Bear Trap. Bear Trap. Fel bag. Fel bag. Härligt.
Yes. Ja. Nu börjar det. Nu börjar det. Nu ska vi till Sveriges finaste hål. Eller hur? Jajamän. Fan, ni får gärna kommentera vad ni tycker också att vilka jag bör möta. Vilka spelare. Kända. Eller inte kända människor heller. Det går också bra. Vad ni vill se mer utav på YouTube. Liksom så att jag har någonting att planera efter också. Ja, nu ska vi se vad som händer. Stannar vi upp här lite grann. Åh, vi har svart tea här. Mm. Oj. Men är du säker på det? Jajamän. Nej men. Sjukt ju. Det är helt sjukt ju. Ja. Alltså inte så mycket farligare ändå, eller? Nej, men om du tänker efter så är det ju det. Alltså det är ändå en bit i. Tänk dig haft motvind nu. Ja, då är det tufft. Det är ett karre över den där. Ja. Du spricker upp lite. Ja, skönt. Det blir lite mer ljusare här. Mot bunkrarna då. Ja då. Och fairway. Jag är nöjd med. På fairway? Ja. För annars hade inte fåglarna flygit iväg. Ni känner ju vinden här. Kalles boll är mitt i fairway. Han har lagt press på mig. Jag vågar inte ens ha... Vad händer nu? Alla. Ett. Ja, just det. Kom igen. Ja, det är bra. Ja, den där är med. Safe line. Safer deluxe alltså. Ska vi se hur vi ska lösa det här då. Det här är ju lätt Sveriges svåraste hål. Jag ligger så dåligt här i också. Så jag måste typ slå min järn. Jag måste komma ut härifrån. Så jag tar min järn 7 och bara framåt. Och över bunkrarna bara. Det kändes bra. Du ligger bra där. Ja, och jag ligger bra där, säger Kalle. Det där är så jobbigt slag alltså. Uff. Ja, min boll landar här. Gå och kolla. Det var bra carry. Träffar rakt i... Det är ingen torr augustidag direkt. Nej. Verkligen inte. Nej. Ja, vi provar då. Vad tror du Adam? Vad tänker du då? Vi siktar mot kartan där. Var är klubba? Jag håller i en järnfyra. Ja, det är 200 meter dit. Ja. Så vi kör en liten fade, vad tror du om det? Ja. Eller? Ja. Ja. Vi är ju inte på, nu är inte vi på lag, jag och Kalle. Så han kanske måste svara, men jag hade sagt ingen fade. Vi siktar där. Det är kör då, fade. Kör! Oh! Ingen aning. Vilka ni? Ingen aning. Jag såg ingen plums i alla fall. Adam, hur spelar du nu då? Vad tänker du? Jag tänker mig att jag har mycket medvind. Det är vad jag tänker. Och att jag slår min järnfyra i 201 ungefär. 203 till flagga. Du fick 203. Yes. Jag fick 201. Yes. Ja. Vad gör du? En drå eller ska du dra? Nej, jag vet inte Kalle. Jag vet inte. Är det Kerstin eller ska du lägga dig? Ja, men jag tror att det blir en... Okej. Okay. Nej, jag kör en fade då. Till det. Så jäkla skönt. Ja, fint. Bra gjort. Tack. Nu är det tufft på riktigt. Fast det var tuffare när blixten var här, för då var man rädd. Jag gillar inte blixtar och oska liksom. Men jag hoppas, det tror jag inte de flesta gör. Den som gör det är en... Jag ska inte säga något, men den som gör det är en... Inte normal. Uff. Ja, röta. Jag klarar mig precis. Frågan är... Adam. Du som är ambassadör för Golf Gamebook. Kan ni ge mig meter eller? Okej. Okay. Kikan har ju immat igen helt. Så se här. Vi har... Ja, du ligger så jäkla mycket på kanten. Mitt på. 95. Mm. 95? Ja, den där är typ 86.
86 vind i seglet. Jag tänker en 60 grader då. Ja, det tror jag du gör rätt. Utan handske. Utan handske. Den här klubban kan gå i leken här. Wow, wow. Vänster då, vänster. Kort. Ah, den är kort i rocken. Sitt där då. Ja, den är kort. Men då ligger du där också på... tre. På tre. Och jag ligger där på tre. Ja. Vi har en match. Det är tajt. Ja. Här måste vi ha slag, va? Ja, det har vi. Ja. Ja, It's fantastic. Jaha. Eller hur? Nej, jag tror att kolla så här om min boll låg, men den ligger ganska okej faktiskt. Jag har ingen aning med metrarna, men jag ser ju härifrån. Det här är känsla bara. Du är känd för floppen ju. Vad säger du? Du är känd för flopshot ju. Ja, men det kommer jag inte göra här nu, kan jag säga det. Det är någon studs bara sen dit upp. Oj! Det blir nog bra tror jag. Oh, liten knacker. Titta. Ah! Shit, det är svår golf nu. Svår golf. Slag fyra då. Vi var lite korta i rocken. Men jag tar den varje dag. Ja, absolut. Fan, den här hållet var typ en kilometer långt. Jag tänker med en Texas Wedge. Jag tror om det är Raben. Ja, det hade jag också gjort därifrån. Har du lust att rycka i kryckan eller? Ja. Vart ska du? Oj, oj, oj! Den är klar. Nej, nej, tack. Jaha, är det andra paret idag? Snyggt. Snyggt. Par på dig då? Jajamän. Och jag ska chippa. Hörru, en lugn söndag kväll hörru, i augusti. Ja. Va? Fan vad mysigt vi har det. Får se en chip in här nu då. Ja, det är bra. Åh herregud. Sexan i då. Ja, bra. Ja, bugg i hålet. Ja. Ja. Det är godkänt. Fan, det var långt snart... där hålet. Det var långt, ja. Ja. Och jobbigt. 241 meter på en par trea. Det är långt. Du och nören. Ja. Vad sa du? 241? Ja, till flaggan. Med vind. Fan, jag måste skriva i scoren bara. Alltså, vad fan ska jag slå för något? Par 5. Jag tror spoonen går för långt. Buggy på mig. Par på dig. Adam, jag slår järn 4 och siktar lite höger. Vad tror du om det? Ja, det tror jag blir bra. Vi håller höger. Ja, du tar en safe line i alla fall. Kanske blir du awarded för det. Trä 5. Gamla heliga trä 5-man. Snyggt. Sikta höger. Och rulla ner sen. Ja, den där har vi. Lite mycket höger bara. Den är safe. Men det är safe line, det är det som är det viktiga line. Vi tar då. Det är, vi har match alltså. Det är en match igång. Här är min. Och där är Kalles. Ja. Ja. Ska du börja eller? Jag kan börja. Ja, som sagt, det var mycket höger. Oj. Om jag siktar till vänster kant så kommer jag få komma in där till höger sen. Ja, bra gjort Adam. Tack. Snyggt. Jag får importera för par. Kom igen nu! Innanför där då, rockringen, jag brukar säga. Rockringen, ja. Alltså det... Åh, shit, det här är tufft alltså. Ja. Kör då. Upp! Upp! Nej! Nej, det där är bedrövligt. Ja, det där hade jag kunnat göra bättre. Jag ber om ursäkt för det där alltså.
Vi ser ju hur det ser ut här. Den här står knappt kvar på sin plats. Kalle är helt dyngsur. Men vi har kul. Va? Vi har kul. Vi har kul, ja. Det är också nästa grej. En arg golfare hade aldrig kunnat klara av att spela det här. En glad golfare kan vara ute och spela det här också. Och vara liksom så här positiv. Absolut. Eller hur? Ja, det är skillnaden med golfen. Det är svinkul. Man är alltid liksom, man ska alltid vara glad, man ska alltid vara positiv. Ja. Går det bra att rycka ur den här eller? Det var halvtufft alltså. Okej. För paret då? Ja. Aj. Kämpa, Kerstin! Du har en verkligen test kvar. Är det jag nu? Ja. Fan, bedrövligt. Alltså, det går inte att putta. Nej! Nej. Den är klar. Fyra i boet. Japp. Okej, fördela hålet då. Oj, oj! Det bara glider och grejerna här. Snyggt! Ja. Bra gjort! Tack. Ja, 2-4 då. Ja. Vi hade ett slag här så det är lugnt. Det var längsta par trean jag spelat. Nettopar! Nettopar, exakt. Ja. Nej, nu... Ett slagsledning på araben. Ja, exakt. Nu springer jag upp för nu börjar det bli kallt här. Ja. Ja, du har inga metrar, Kalle. Nej, jag har inga metrar. Hallå, folk har spelat här innan. Ja. Ser du? Mm. Så fan. Vill du gissa? 140? 139 meter. Laser. Laser. Shit. Laser. Du och nören. Kom igen nu. Hitta plattan. Kör. Ja. Du är på. Den är på. Såg att, såg att klubban lämnade min hand. Nej. Jag tappade klubban. Där är torvan. Shit. Ja, det är blött alltså. Okej, Kalle på green. Den är fin. Den är riktigt fin, hörru. Men jag vet vad jag gör. Nej. Jag går för Hio. Oh, det är Hio challenge. Hole in one. Alltså det är så blött här. Ser bra ut. Ah, snyggt. Fan, man tog jag mig alltså. Vi har en birdie. Ajajaj. Ah, bra gjort. Tack. Ja, du... Här är du snyggt ju. Två Black Tea Challenge killar. Ja. Två på plattan. Ja, två på green, ja. Fan, det är ju riktigt bra. Alltså, kolla här. Ja, fint. Pin high båda två. Ja. Det är sjukt ändå. Från svart ti. Ja, flaggan i eller ur? Du kan turan för mig. Jag börjar avta lite. Nu. Skönt ju. Oj. Jag tror jag ska putta utan min handske. Åh, det är bra linje. Håll då. Oj, oj, oj. Jag gav en chansen. Ja, men en två puttade här så vi är glada. Ja, det ska du klara. Nej! Ooh, vadå? Ja, den är klar. Det här är det minsta sedan jag föddes. Nej, det har du faktiskt inte. Par i hålet. Okej. Fan, jag måste sätta den här nu. Snyggt. Vilken press. Ja.
Det är ett hål kvar och jag leder med ett slag. Det är tajt nu alltså. Hej. Vem ska vinna? Vem ska vinna? Vem tar hem det? Vem tar hem Black Tea Challenge? Ja, intressant. Men visst har det varit kul? Ja, svinroligt. Vi är alltid kul vi är, ja, men det har vi faktiskt alltid. Vi är väldigt sällan vi liksom bråkar eller det ena åker hem eller att... Nej, utan, det är väl alltid någon som brukar vara tjurig. Någon brukar vara tjurig. Inga namn nämnda. Nej, men jag tror han kommer kolla på det här. Han vet hur man är. Ja, exakt. Härligt. Hål 18 då. Ute i Östersjön, i vassen och lira. I vanliga fall, Adam, då brukar vi kunna gå för det här. Ja, det blir det inte idag. Idag är det inte det. Kalla honören, jag leder med ett slag. Jag går bättre än mitt handikapp. Det är du med. Är det sant? Nej, du går på ett handikapp. Är det sant? Ja. Fan, då är det Sveriges bästa tre handikappare. Ja. Vi har inte slag här. Okej. Okay. Vi är båda två i minus ett på poängbuggy. Är det sant? Hur fan, det är jättesjukt ju. 37 slag. Har vi det nu, inför det här hålet? Ja, 38 har vi. Vi skulle ha under 50, sa vi. Ja. Okej. Okay. Kalle, upp till nu ska rakning. Ni få se en riktig banan här. Du vet vad jag menar, Adam. Ja, det är när han siktar ut den. Där någonstans. Och sen landar den ner. Ja, det kan jag säga en sak. Det där var en banan. Och den är mitt i fairway. Ja, skönt. Bra gjort. Plastplängen då? Där. Ja, men det är jag nöjd med. Bra gjort. Det är bra utgångsläge. Ja, jag försöker bara komma ut bara. Jättefin. Ja, snyggt. Jajamän. Bra gjort. Två i fairway och... Vem ska nu vinna den här matchen? Det är väldigt intressant att se inför det här hålet. Adam, har du lust att kolla gamebooken där då? Hur långt vi har kvar? Ja, jag kan kolla gamebooken. Jag tror att vi har en ganska bra bit kvar. Jag tror inte det är så himla mycket faktiskt. Kan det vara? 100... 60. Ja, 180. Nej, 160 får jag här mitt på green. 160? Japp. Det är inte mer. Okej. Okay. Motvind va? Och nu drog jag den där, det ska man inte göra. Ganska bra motvind. Jag tror att han sexat. Ja, helt rätt. Så du inte landar i drickan. Uff. Okej. Okay. Kör. Kör. Läsken. Aj, aj, aj. Men du gick ju förbi de där borta. Ja. Så du kan ju droppa den ännu längre fram där borta. Yes, jag gör det. Aj, aj, jag hoppas på att nu är dörren öppen för araben. Frågan om jag ska gå rakt fram bara. Asså? Ja, du ska... Ja, det blir lugnt. Jag vet inte. Ja. Jag går mot bunken där. Vad hade du kvar? Jag har ingen aning. Du hade 160 någonting där. Ja. Jag håller en sexa. Ja, men det är fan motvind alltså. Vi gör så här. Aj, aj, aj. Jag kan lirka in en femma. Ja, det kan du göra. Alltså det är så vett. Kolla. Kom igen. Håll då. Oh my god, jag klarar mig. Den är torr. Men jag fick massa grejer i ansiktet. Det har man inte tid att kolla på när man kollar efter bollen. Vi har en match. Vi har en match. Torvan måste fixas. Det är bra. Men alltså, vad är det som slänga sig här i vattnet? Men det ska man inte göra. Hoppas ni gillar den här videon. Jag kommer göra mycket mer sådana här grejer för er sen också när... Nu börjar säsongen dra med sitt slut med golf. Men jag kommer se till att jag löser det så att ni kommer kunna få content. Det är vad vi hinner med att göra för det första. Vi måste ha, min kameraman måste kunna ha tiden också. Det är det. Det är inte billigt kan jag se med kamera. Men
det kostar pengar. Nu ska Kalle slå. Hej! Jag droppar. Lägger ut med där. Då blir det alltså slag nummer 4 då. Parchippen. Den här behöver vi få nära. Sätta lite press på honom. Ja, oh, safe! Ja, ah. Den är okej. Okay. Nu ska jag försöka stänga matchen här då. Kameramannen kan faktiskt... Adam, det vore kul för matchen om du duffar ner i vattnet. Ja, jo. Oj! Han gör det! Matchen lever! Nej. Jag har ingen boll! Ja. Det var det här vi behövde för matchen. Ah, fan, det är så jävla blött alltså. Ja, det är bra. Adam ligger där på 5. Jag ligger här på 4. Har kameramannen lust att plocka ur pinnen eller? Så vi kan sätta den här. Okej. Åh, oh, nej! Alltså, puttarna är inte där idag. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Okej, okay, så du har en appen för nummer 6 då? Det här är för nummer 6. Och du har för nummer 6 där? Ja, exakt. Yes. Aj, aj, aj. Ja, jag behöver sätta den här för en delning då. Mitt nedsatsmärke, var det här någonstans eller? Nej, ser fan inte den. Så inget. Den var så jäkla låg. Här har du något du kan laga. Okej. Okay. För vinst, va? Det där är för vinst. Ja, putta gillar man ju att göra. Den är klar. Den är klar. Tack. Okej. Okay. Kan vi sätta den här? Fördelning. Så blir det delning i matchen. Oj, oj, oj. Han gör det. Okej. Okay. Det kommer inte bli en fortsättning på den här videon. Nej, nu ska vi hem och torka. Vi ska hem och torka. Och du kommer få en rematch i den här videon, om ni alla gillar det och vill att Kalle ska få en teorimatch mot mig. Men jag vill bara säga tack så mycket för att ni tittade, och glöm inte att prenumerera på mig på kanalen, och ge lite likes för att Kalle var med. Ja, var skitkul. Tack så jättemycket. Som vanligt. Jätteroligt. Och hej då, vi syns.